Vad heter du? Jag heter Nidali. Vilket konstigt namn. Jag vet. Häftigt. Alltså häftigt. Tack. Konstigt ska man säga. Konstigt, ja. Konstigt men häftigt coolt. Var kommer Tack. Det ifrån? Från ett online-spel. Vad kul. Har du döpt det själv? Ja. Okej. Okay. Spelar du mycket tv-spel? Ja. Är det så det heter på nätet? Nej. Ibland. Fast nej. Hur gammal är du? 23. Var kommer du ifrån? Här och där. Vad ska du sjunga? Wrecking Ball. Kör. Okej. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell. A love no one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wreck me. Vi är glada att du kom hit. Utveckla Wrecking Ball-spelet hemma istället. Det ska jag göra. Vilket du ska göra, Nidali. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej då.